Liten flicka, hon drömmer att när hon blir stor ska hon gifta sig rikt med en prins, få gemak med lakejer, ett slott där hon bor, allt det där som i sagorna finns. Men vad händer väl sen när hon blivit mamsell? Hennes drömslott blir två rum och kök. Den hon gifter sig med är en sotar gisell. Hennes drömprins han går upp i rök. Det är så det går till, inget blir som man vill, för det händer ju jämt det som ödet bestämt. Det är så det går till, fast man hoppas och tror att den drömmen man drömt ska bli verklig och stor. Inte blir det väl så som man tänkte en gång, det man skrivit i dikten och sjöng i en sång. Det är redan bestämt om hur allt ska gå till, fast så mycket och bra alla vill. Alla människor i världen, de säger som så, att freden ska alltid bestå. Både svarta och vita ska älska varann, och att lyckan är till för just två. Men ett gruppäktenskap är modellen i år, och de svarta de trycker man ner. Och den fred man bedyrar är en utopi, det är så lär det förbli. Det är så det går till, inget blir som man vill, för det händer ju jämt det som ödet bestämt. Det är så det går till, fast man hoppas och tror att den drömmen man drömt ska bli verklig och stor. Men en dag kan det bli som man tänkte en gång, det man skrivit i dikten.